Okej, vi kör igång presskonferensen. Vi börjar med dig Robban. Vad har du att säga om matchen? Ja, det är oerhört nöjd med att vi vinner matchen. Vi behöver alla poäng vi kan få. Och har haft en fantastisk vecka. Tre vinster på 6 dagar. Det syns väl att det har varit mycket matcher på kort tid för båda lagen. För själva fotbollsmatchen var väl sådär. Men jag är oerhört glad att vi lyckades vinna, för det satt verkligen, verkligen hårt åt. Tack, Oskar. En pinsam första halvlek tycker jag från våran del, med all respekt för BP, men vi är verkligen riktigt dåliga i första halvlek och vi vill inte ens vara med, känns det som. Tycker ändå att vi rycker upp oss i andra halvlek och ja, vi kämpar åtminstone mera, visar lite mer hjärta och lite jävlar anamma i andra halvlek och får ett mål och jagar det andra målet, har några riktigt heta målchanser, bland annat 2 stycken som jag tycker måste vara mål, där vi kan få en kvittering och kanske och ha med sig en poäng eller till och med 3 om vi hade fått in kvitteringen, det vet man aldrig. Som sagt, pinsam första halvlek, lite bättre andra halvlek, eller mycket bättre framförallt vad gäller inställning och det fysiska närkampsspelet och spelmässigt så finns det fortfarande mycket att önska, men det blev mycket, mycket bättre i andra halvlek än vad vi hade i första. Inte så mycket mer att säga. Tack. Fråga? Jag måste inte fråga om det som kommer sen, så jag vet inte. Är det någon liten fråga? Nej, jag också frågar om det kommer sen. Men du sammanfattar den här säsongen som har varit fler syrianska? Ja, så här på rak arm och sammanfatta en hel säsong är väl inte så lätt. Vi visste att det skulle bli en tuff säsong och den blev kanske lite tuffare än vad vi hade förväntat oss. Så att vi är inte nöjda med den här säsongen. Hur ser du på fortsättningen då, att det blir Superettan nästa år? Det får vi fundera så småningom. Just nu har jag inga bra svar på sånt. De här 4 matcherna som kommer, hur hanterar man dem i alla fall? Den frågan har jag fått senaste 5-6 matcherna egentligen. Och det är som alltid, man säger en sak men sen gäller det att gå ut på plan och göra det man säger och tror att hitta inställningen till sådana här matcher där vi inte egentligen har så mycket att spela för mer än äran, så krävs det så mycket mer av oss. Och, det är som jag sa, vår första halvlek, det är riktigt pinsamt att se. Och vill man inte spela fotboll, vad fan, vi kan inte bara lägga oss ner och dö. Vi måste göra en snygg avslutning. Varför blir det så då, tror du, första halvlek idag? Det är svårt att säga. Kändes det redan innan att det var? Nej, absolut inte, utan det kände jag absolut inte. Jag har nog kommit ganska långt, men det är inget jag kommer att gå ut med nu, utan det är några matcher kvar. Och jag ska fundera ordentligt på vad jag vill med min fotbollsliv, men jag har bestämt mig. Men det kommer jag ut med så småningom. Men vad tror du att Syrianska ska göra då för att sessionen i Superettan ska bli lång, för de ska ha chans att komma tillbaka? Jag tror inte Syrianska ska tänka så. Syrianska först och främst tänka på att bygga upp någonting nytt och att vara kvar i Superettan är inte helt fel. Vi ska inte tänka på att Syrianska ska upp i Allsvenskan. Vi vet nu, 3 år här, vi har varit det jättesvårt ekonomiskt, publikmässigt. Det krävs så oerhört mycket för att vara i Allsvenskan och just nu klarar vi inte att vara kvar i Allsvenskan. Det är tydligt och Syrianska måste nu tänka på framtiden, bygga upp i lugn och ro. Är vi i Superettan i flera år så är det ingen fara, bara att man bygger upp någonting nytt. Den dagen man kommer upp, då ska man vara tillräckligt stark. Ta med sig de här erfarenheterna från dessa år och bygga på det. Jag har en väldigt liten organisation och flesta jobbar ideellt. Och så går det att vara allsvensk lag med sån ekonomi? Nej, det går inte att vara allsvensk lag. Det kanske går något år, kanske 2 år, men 3 och 4 år, det är omöjligt. Vad känner du inombords nu? Du har ju varit med hela resan och kämpat verkligen. Nej, men det är klart att det är jättetungt att vara med om en nedflyttning och det är ingen rolig situation för någon i föreningen. Det är tufft, men
Man måste också inse att det finns en sanning och vi har verkligen försökt, men vi har inte räckt till och nu är vi där vi är och då gäller det också att kunna hantera det på ett bra sätt för att vara starka i framtiden. Om du ska sätta fingret på vad det som har de största hindren, är just ekonomin, organisationen eller andra saker? Ja, det finns andra saker. Jag har 10 fingrar, jag skulle kunna sätta 10 punkter, men de tar vi inte idag. Om du har ju sagt hela säsongen att om ni bara visste hur det har varit, kan du inte berätta hur det har varit då? Nej, men jag kan inte berätta det nu. Nej. Det har varit tufft, Så enkelt är det. Jag tror alla vet om det som är inblandade. Och, som sagt, man kan också bli starkt av sånt här faktiskt i framtiden. Det gäller bara att hantera det på rätt sätt. Vi har haft motgångar förut och varit jäkligt starka efter de motgångarna. Och, det gäller att Syrianska som klubb, att alla gör det här tillsammans och att alla bygger upp några mål för klubben och allt och jobbar stenhårt för det där. Och då tror jag att Syrianska kommer att vara ett elitlag, fortsatt ett elitlag ska jag säga. Superettan eller högre upp. Men när det blir, skynda långsamt, bygga upp ordentligt så småningom. När vi är redo, då kan vi börja prata allsvenskan igen. Robban, ni är egentligen lite grann i samma sits. Ni har fler poäng och du är också tränare i en liten klubb i Nalåtområdet. Är det jävligt tufft att vara det när man har AIK och Djurgården som stora liksom parasoller? Ja, det är väl inte bara de egentligen, men det är klart att de är ju starka, men det är ju alla klubbar. Alltså vi har ju ekonomiskt, så har vi ju ingen möjlighet att brottas med de större klubbarna. Det är ju så, jag menar titta på oss, vi gick upp till Allsvenskan i år. 3 stycken gick till andra allsvenska klubbar. Och sen så, då kan vi liksom inte ta in så många nya likadana, för de som, de bästa då kanske förra året, de gick till andra klubbar. Och då ska vi ta fram 3 nya sådana i år. Vi går upp en serie men vi tappar 3. Det är ju alltid nya som tar steg, men man vet ju aldrig hur snabbt de här stegen går. Jag menar, Mauricio Albornoz har gjort 9 mål i år. Ante Eriksson har varit bländande, det var han i för sig förra året också. Sen har vi otröd, Gabby Petrovic bröt foten också. Så det är ju liksom, våra marginaler är så små. Och Syrianska har gjort det fantastiskt i många år att klara det. Men det finns ju liksom ett stopp någon gång när det är så små marginaler. Vi har ju också små marginaler som attan alltså. Men talanger i Nalåtområdet, tittar de ens liksom att man ska hamna vid Syrianska eller BP? Eller tittar de bara på AIK och Djurgården Hammarby? Vad är den känslan? Ja, men vi har, alltså, har om jag pratar för oss, vi har ju vår 4500 ungdomar. Ja. Eller vad det är. 17 bast och ska upp i ett A-lag, vad tittar de då? Ja, men vi tar ju våra från våra tips elit. Jag menar, Gabby Petrovic bröt foten i vintras, kom tillbaks, fick en ny spricka i foten. Ja, då får vi, jag tycker Jesper Karlström är första halvvecka överlägsen i vårt lag. Jag tycker han är bäst på banan till och med, va? Och liksom, han är född 95 och där har ju vi en fördel att vi har så många unga. Men det är ju klart att på sikt, hade inte Jesper tagit de här stegen, hur hade det sett ut då för oss? Alltså, samtidigt är det ju en fördel av oss, för han får ju 15 chanser på en gång. Det är inte så lätt att få det inför ett utsålt Tele2 eller Friends eller Malmö stadion eller någonting. Ja, det finns ju alla klubbar som har mycket publik. Alltså det är ju svårt för de här yngre spelarna att få så många matcher på sig. Om du ska vinna SM-guld och allt det här hela tiden. Jag menar, vi brottas ju för att stanna kvar. Man ska nog tänka, jag pratade lite med Charmer innan matchen här. Och han nämnde att det är en spelare som kommer att bli egna led. Alexander Michel på de 3 åren. Ser du att finns det någon kan göra där? Absolut att ungdomsverksamheten kan bli bättre, men jag håller inte med om att det är bara Alex Michel, utan vi har faktiskt jäkligt många i truppen om du tittar egna. Vi har Robert Massi som är uppvuxen, sen var han i BP några år och kom tillbaks. Men han menar komma upp under de här 3 åren? Under de här 3 åren, Kevin Bisse idag kom in, kommer från våra ungdomsled, Alex Michel, Felix Michel som har gjort några inhopp har kommit upp från ungdomsleden. Så att vi har en 4-5 år, men vi har ju inte, absolut inte den ungdoms... eliten, om man tittar på eliten som Bromma pojkarna har, de har ju en helt annan ungdomssida än vad Syrianska har, men vi är klart, vi har mycket att förbättra där och det är små klubbar, de måste jobba med sin ungdomsverksamhet mycket bättre för att det är vår enda möjlighet. Ekonomiskt kommer vi aldrig att komma upp i de här omsättningarna som de lite större klubbarna har. Och framförallt närheten till Stockholm och Södertälje med 2 elitfotbollslag, hockeyn, basketen. Det finns så mycket idrott här också.
Så att det är tufft, så att man måste hela tiden jobba med min vision för Syrianska, och jag tror att det är klubbens vision, det är att förbättra ungdomsverksamheten. Vi är fortfarande en ung förening, det kommer att komma. Du sa det att ni har blivit starka förut, känner ni stärkta nu eller är ni stukade nu efter? Stukade, klart, man blir alltid lite stukad när man ramlar från en serie, så är det ju, det är ingen snack om saken, men om man hanterar det på rätt sätt och är förberedd på det, vilket vi har varit förberedda nu ett tag, så tror jag att klubben kan bli stark av det här så småningom. Alla motgångar föder så småningom framgångar. Det har jag min erfarenhet ifrån, och jag är övertygad om att Syrianska kommer att vara en faktor i framtiden och spela elitfotboll. Om det är Superettan eller Allsvenskan, det kommer tiden att visa. Vilka lag vill du ha med dig ner? Nej, absolut inte. Jag har inga. Nej. Jag tror faktiskt ingenting. Just nu så är det en tuff kamp där, och vem som klarar sig eller inte, det kan inte jag uttala mig om. Alla som klarar det har gjort ett väldigt bra jobb och de är väl förtjänta av det. Robert, Tim Björkström och Andreas Eriksson kommer att vara avstängd två under nästa match. Ja. Hur ser du på det för dig? För att rädda Andreas Eriksson är väldigt viktig och sådär. Nej, men jag har inte funderat så långt på det än. Vi har haft 3 matcher på 6 dagar, så det har varit... Nu känner jag mig rätt trött faktiskt. Vad tycker du om att du gör så då, när du äter böska, alltså maska? Alltså, jag tycker att ibland... Jag gör fel varje dag, det kan ha blivit fel där också. Eller så är det så att det är ett lagstraff, eller vad? Jag tycker det känns inte så mycket att diskutera ens. Ni tog väldigt viktiga poäng och du har koll på ditt eget förlopp. Men Syrianskas avtryck under 3 år, du som har bra koll på, som har varit här också. Hur vill du säga att vilket typ av avtryck har de gjort under de här 3 åren? Har de tillfört något nytt? Oj, vilka frågor. Det är bättre att Öskan och Syrianska svarar på de här frågorna. Men jag menar, de har gjort det fantastiskt bra i många år med små resurser. Alltså det är bara lyfta på hatten för allt jobb de har gjort under alla åren. Det finns ju ett stopp till slut, om inte det finns pengar. Och så är det egentligen för alla mindre klubbar, att det är tufft. Det är ju olika ligor lite grann i samma liga. Men om du förstår vad jag menar. Jag menar, det är uppdelat lite storklubbarna. Vi vet ju redan innan att det var 6 stycken ungefär som spelar i ligan högst upp i den här serien. Men samtidigt är det så att vi kan alla vinna mot alla lag. Men de tål ju 30 matcher mycket bättre än oss. Händer det någonting i våra trupper, ja, då är det lite värre för oss. Det är små marginaler som du jobbar med hela. Har du en liten motgång, kanske någon viktig spelare eller någon annan som inte är med under en period, då är det svårt. Ja. Längsta konferensen jag har haft. Lycka till, Roman. Ja, det är så.